det är så det enklaste med stand-up är. Så det här är pappa Monica då, va? Och det här är mamma Monica. Ja. Mamma Sören. Mamma Sören och pappa Monica. Ja. Och de andra två är inte med oss längre. Nej. Du vände dem och kollar. Nu måste jag börja säga att det har ändå gått lite fel. Vi måste ju klavertramma tillbaka. Hon berättar ju den här grejen. De andra grejerna har fått från Titti. Vad är din relation till lås? Ja. Det är inte så många för dem det, men du har du låsmani? Ja. Alltså jag hörde talas om, det var någon gång när du var ute och påtade så här, och så gick du in och hämtade någon häcksax eller något i garaget. Vad det kan ta 35 sekunder någonting, och precis då vänder sig om det här, då har han låst dörren. Du skjuter inte det, att man liksom inte, alltså man skulle vara livet och säga, jag är här, jag hämtar häcksaxen. Och han skulle vara såhär, men... Du frågar André. Nej. Är det någon här? Nej. Du bara säger, vad i helvete? Låsa. Hör en låt, springer in. Gör en soloshow med I Will Survive. Det kommer du ihåg. Det finns... Nu vaknar farfar här bara. Den gamla fina låten. Och så är det 8 meter. Ja, men lite skad. Ja, och du, det ser man, han har båt, han har sån här båt. Knyta tröjan över här. Det är bara båt, ser folk som gör så. Fast det är varmt inne, så det är en skit i det. Så folk ska fråga, ja, har du båten? Ja, det har jag. Du svettas mycket, är du sjuk så? Nej, det är tröjan här. Den tar jag inte av er. Du sover med den? Ja, jag sover med den. När det var singel så åker du med den också då. Och du var på fest, din trött såhär. Nej, det kan komma in någon och fråga. Det är lite naken. Det ser ut som att du har en båt. Så piggar du till och så kommer masten igång. Så. Jag vill bara se om... Var det mamma Sören? Ja. Du, den skrattar du på den med masten. Ser jag har ett spektra från 0, eller ja, inte 0, men kanske du är 14, hörde jag. 14 till 99. Ja. Nej, alltså, jag menar att du är innanför det spannet. Men din familj har sig i mig en gång. Hade Sören varit i den situationen hade man sagt att jag låser in mig! Låsa. Regel. Du, är det här din man? Han rörde dig precis. Ja, men jag var efter, för du är hennes man. Men du har samma frisyr som han, så är det er son då? Ja, vi förklarar om skämtet för henne. Chef, vad fan är det här? Jag ser spel ut pyttelite, men det är han inte. Håll käften. Vad är det för hårskatt? Och bara spänner ut lite. Där jag sitter är det ingen som spänner ut något. Du är tjock. Du har bukfett.